Hej på er! Hej alla! Idag ska vi prata lite pinsamheter. Och jag vet att ni vill se vilken bil vi har köpt och så, men det kommer i nästa vlogg. Mm. Så har jag rätt nu, vlogg? Japp! Yep. Yay! Första gången. Ja. Och de här pinsamheterna som kommer från mig får ni tänka på att det är gamla Jocke, när Jocke inte skötte sig överhuvudtaget. Jag skulle aldrig nog lyckas med de här grejerna idag. Eller det skulle jag inte. Jag skulle aldrig göra såna här sjuka grejer idag. Så mina pinsamheter lär vara värre än dina, garanterat. Ja, och säkert roligare och mycket, mycket pinsammare. Ja. Jag vet inte, några av de här har du säkert hört innan när Gustav och andra vänner har berättat när jag har gjort. Mm. Men några nya har jag nog när de inte har varit med. Men ska du eller jag börja? Du kan börja, känner jag. Då tar jag den värsta först så att jag får den avklarad. Ja. Eller den är fan inte värst, utan den tyckte jag var mest pinsam. De andra är, de andra är värre. Mm. Men den här gillar jag, för den är... Ja, fan. Ja, det var när jag gick, tror det var första året på gymnasiet. Så träffade jag en tjej som heter Ella. Men vi var inte ihop eller något, utan man låg med varann liksom. Mm. Du vet ju hur man gör. Jaha, jag vet. Ja, det är bra att du har lärt det. Nej, men så, och Ella och hennes mamma var extremt lika varann. Nej, det kommer inte så här sjukt som du, nej, inte nej, din blick här. Nej, jag har hört den här. Och samma kroppsbyggnad och samma hårfärg, samma hårlängd och allting. Och hon bodde på landet och gamla hus är lite konstigt byggt mot nya. Så i hennes rum så fanns det två utgångar. Man kom till hennes föräldrars rum på ett sida och ut i typ hallen där man gick ner för trappan till nedvåningen på andra. Och Ella hade köpt ett par så här roliga kalsonger till mig, typ. Elefantkalsonger, elefantstrumpor. Fan, du hade hört den, fan. Och hon hade köpt elefantkalsonger och det är alltså ett par öron som står upp på sidorna och sen hänger snoppen fritt i mitten. För det blir ju elefantsnaven. Och jag skulle skoja med henne, vet du, det här var kanske någon vecka efter jag fick dem. Och gå in på toaletten och sätta på mig dem där. Och hon var i rummet när jag gick därifrån och hennes föräldrar var på nedervåningen. Och någonstans när jag satte på mig dem där har ju Ella gått ner på nedervåningen. Så när jag kommer in där så ser jag Ella framåtluta mot sängen. Men då är det ju hennes mamma som lägger in hennes rena tvätt på sängen. Så jag säger, tjena gumman, är du redo för turbomusen? Jag vet inte varför jag sa turbomusen eller, det är jättekonstigt. Varpå hennes mamma vänder sig om och tittar på mig. Där står jag naken med de här elefantöronen och min snopp i stånd rakt ut. Så fy fan. Jag kan ju säga att jag inte var så många gånger och sen efter det. Men jag tänker lite så här att... Hade jag varit Ella, hade jag ens tänt på det där då? Liksom, eller? Nej, jag tror inte att det var meningen att hon skulle tända på det. Utan bara skratta liksom. Ja, jag skulle spexa, för det är ju så typiskt mig. Ja, jag tror inte det var meningen att jag skulle uppfattas som sexig eller snygg i det läget. Nej, jag hade nog bara... Jaha! Ja, men fy fan. Vad sa mamman då? Jag gick sprängde typ ut därifrån. Vi tittar på varandra i 5 sekunder kanske. Och så gick jag ut. Hon tyckte inte det var roligt heller. Så det var det som var extremt jobbigt. Hon tyckte ju mer att, vad fan är för fel på den här? Hon skrattade inte eller någonting. Hon fattade inte att du... Alltså, nej. Hon fattade inte situationen. Nej, det gjorde hon. Och vi kände ju inte varandra så väl. Nej, men vi var ju inte alltså... tillsammans på det sättet. Utan hon tar med sig en kille hem, vart där 2-3 gånger. Och sen tredje gången så kommer de med stånd och turbo. Och jag vet inte om hon fattade att det var till Ella eller kanske direkt. Hon kanske trodde liksom att jag har följt med hennes dotter hem för att komma åt morsan. Ja, men fy fan. Jag vet inte alltså, det kan ju vara så. Nej, okej, det där står alla pinsamheter jag någonsin hört. Ja, den är jättesjuk. Mm. Det är min favorit. Så, jag har ju inte ens närheten, men jag kan berätta ännu. Ja. Och det här var faktiskt i början av ditt och mitt förhållande. Jaha, så jag vet om det. Ja. När vi bodde hos min mamma då. Ja. Så... hade vi en gemensam kompis som var lite konstig. Alltså, han betedde sig lite konstigt lite då och då. Jag vet exakt vem du menar. Och det här är så, någonting som kan störa mig jättemycket när det är någon som liksom... som jag inte kan begripa mig på. Men i alla fall, du sitter i vardagsrummet. Och sen så kommer jag in där och säger... jag vet inte, han hade väl varit hos oss eller någonting. Och så säger jag bara... alltså, jag pratar skit om honom, jag liksom så här... vad fan sysslar han med? Och, jag kommer ihåg det. Ja, och bara så här,
vad i helvete håller han på? Alltså bara liksom säger hur arg jag är på honom och vad fan, alltså vad det är för fel på honom liksom. Men till ditt försvar så hade han betett sig som en total idiot. Ja, det hade han. Och jag vet inte att du sitter och pratar Skype med honom. Så han hör precis allt jag säger om honom. Och Jocke säger ingenting, för han blir bara chockad liksom. Han blir såhär helt fel liksom. Måste ju... Men grejen var ju, vi hade väl cam och allting, så jag kunde liksom inte bara shut up. Precis. Och jag bara hörde att de säger så. Vad i helvete säger du, Jonna? Och jag bara... Och jag visste inte hur jag skulle komma med ur det här. Jag bara... Nej, men alltså, jag visste ju att ni pratade med varandra. Haha, jag skämtade. Jag bara, alltså, jag visste inte vad jag skulle säga. Alltså, det var... Det var så pinsamt. Jag tror inte han köpte att du skämtade. Nej, och han gjorde verkligen inte det. Och grejen är att jag hade ju kunnat säga sakerna till honom eller skriva det till honom. Men det blir sån chock när man... inte tänk, alltså när man inte berättar det till personen just då, men den hörde. Men samtidigt så ändå, det lilla positiva var väl att han kanske fick en tankeställare. Ja. Eller det fick han ju alla, förlorade alla sina vänner, och så det slutade faktiskt historien. Mm, jo, ja men precis. Ja, men det, ja, han förtjänade det kan man säga. Men det var så jävla pinsamt just den situationen, för jag visste verkligen inte att ni pratade med varandra. Nej, den där kommer jag ihåg. Ja, fy. Yes, ska jag... Ja, det är nästa. Nu kommer den extremt äcklig. Det här var under min äckligaste period. Mm. När jag hade min kiss och bajs-blogg. Mm. Om man kan säga så. Så var jag på kryssning med Gustav. Det vet nästan alla som tittar här nu vem det är. Mm. Gustav som är ihop med Johanna. Gustav är min äldsta kompis och Johanna är din närmaste kompis. Mm. Ja, och vi var på kryssning och jag var extremt full. Och Gustav var extremt full och de filmade någon dokumentär typ. Angående fulla ungdomar på kryssningar där. Så de intervjuade folk och Gustav var en de intervjuade. Och jag hade käkat dåligt. Vet när man käkar snabbmat hela tiden på en kryssning. Och dricker typ dygnet runt. Det var 48 timmars kryssning. Så de står och frågar Gustav lite om kryssningar. Jag tänker jag ska skoja med honom. Så jag fiser i näven och ska dra det i ansiktet på honom. Men grejen är att jag är så jävla full. Så jag skiter mig själv i näven typ. För att jag är så lös i magen och smetar i Gustavs ansikte. Ja. Och så, där var det slut eller? Ja, det vart väldigt tyst typ. Alltså jag ryser inte. Ja, den som intervjuade kameramannen och alla runt omkring vart typ. Jag höll ju inte på med pranks på den tiden heller. Så det var ingen som tänkte så här att jag prankade. Utan jag var ju äcklig på den tiden. Så alla fattade ju direkt där i bajs. Fy fan. Men vad gjorde ni? Jag tror inte att Gustav vart så utan fan, typ, vad hände? Men jag tror att han fick inte så, utan han fick det på kinden typ, tror jag. Har jag för mig. Alltså, fy fan. Usch. Nej, han fick det fan här. Jag skulle dra under näsan på honom, ja. Jag skulle dra under näsan på honom. Så fan var det. Var fan värre än vad jag sa det. Men den här har jag också hört. Gustav har ju berättat det massa gånger. Ja, men det, alltså, det är ju så jävligt. Jag kan typ inte fatta att det är sant. Det låter som en påhittad historia, men det är så jävla äckligt alltså. Ja, då har jag hört Gustav berätta om det andra människor. Men, alltså, fast jag, inte på den tiden låter det inte påhittad, för jag var ju så vidrig. Alltså. Jag gjorde äckligt. Ja, men det låter ju som saker som inte händer. Alltså, det är för äckligt. Ja, jag vet. Men du borde inte vara förvånad. Nej, första gången Jonna kommer hem till mig i Vadstena, när jag bodde där. För vi träffades ju faktiskt redan då, men då var ju inte vi ihop. Det här var ju kanske fan ett år innan vi blev ihop. Ja, vi träffades ju typ 2011 eller någonting. Ja, och då skulle Jonna städa hemma hos mig, för jag var extremt lat. För det första så diskade jag med skurmedel, va? Mm. Och då tyckte jag det var helt dum i huvudet. Och jag var bara, nej, här diskar vi med skurmedel och så är det. Och när Jonna städade då så hittade hon en kruka som jag hade glömt i något skåp, va? När jag var fullt med kiss i. Mm. Och spia. Och spia med, ja. Så jag förstår inte varför du är förvånad. Och en annan gång så hade jag varit extremt full. Det här är inte en pinsam historia, det är också en äcklig historia. Är det här din tredje historia? Den här skulle jag inte ens berätta, nej, men okay, det var att jag kom in på det där. Det är en bonushistoria. En bonushistoria. Och jag är extremt full och kom hem. Och du vet ju hur min toalett såg ut, jag gick inte att gå in där. Jag fick typ inte att gå in där. Men... Nej, det var ett förråd, jag använde det som förråd. Mm. Det låter jättekonstigt, för då kommer ju alla bara, vart duschade och kissade. Jag duschade och kissade hos min mamma som bodde två hus bort. Och jag kom hem full och sket i skurhinken för att morsan inte var hemma. Alltså, alla kommer ju tro fan att det är dumma. Ni är inte så här idag, det här är länge sedan, det var under min väldigt tragiska, deprimerade tid i livet när jag höll på med droger och annat.
Så jag skiter i skurhinken, ställer in den i garderob och glömmer bort det på morgonen då, när jag vaknar bakfull. Så går dagarna, jag tänker, vad det luktar bajs i lägenheten här. Så vad fan är det, någon jävla katt som har varit här inne och skitit eller något. Börjar leta igenom, kollar i krukor, ingenting. Går en vecka till och det börjar bli, lukta så jävla illa att det inte går vad där, så jag får ställa upp fönstren. Och jag hittar fortfarande inte. Och sen är det av en slump när jag ska städa, som inte händer allt för ofta. Öppnar, vet du, vad heter det? Där, just där förrådet, dörrarna i köket. Vad heter det? Jag är ju kass på allt sånt. Något sånt ska ställförråd. Ja, då står ju skurinken där inne. Och man ser inte, för det är ju ganska lågt ner så här. Så den ser helt normal ut. Jag tar ut, vad fan är det i den? Och sen bara... När bajs har legat ett tag så kan jag säga att det blir så ren jävla ammoniak. Alltså det sticker så jävla hårt i näsan att... Alltså det fräter typ, alltså på riktigt. Jag skojar inte. Så glöm aldrig att spola. Nej, det får du... Vilket du borde lära dig. Där borde jag lära mig, för det är jag fortfarande jättedålig på. Ja. Ja, vad är det din tur? Nej, för att det där var en bonushistoria. Nej, för det är fortfarande din tur, för jag satt där med Gustav. Yes. Ja, och då är det så här att det här är en historia som jag har fått höra att jag har gjort. Ja. Så jag minns faktiskt inte det här. Och det här var när jag gick på dagis, så det här är väldigt, väldigt länge sedan. Då tydligen, så vi hade liksom ett gäng, eller vi var ett gäng. Jag hade mina tjejer och sen hade jag min lilla pojkvän där och han hade sina killar och sen var vi ett gäng liksom. Och sen var vi ute i skogen med dagis då och sen så skulle jag bajsa. Och då, så tydligen har jag sagt till mina tjejkompisar att de ska sitta och hålla så här under min rumpa när mitt bajs kommer ner. Att de ska sitta liksom och göra en mur med sina händer. Mur så eller mur? Nej, inte ta det, utan mur så. Ja. Så att ingen ser att jag bajsar. Men de ska liksom vara en sån här bit från mitt anus. För att täcka så att ingen vet att jag bajsar. Ja, och det här hade jag faktiskt ingen aning om. Det, ser, men... det kanske ser mer suspekt ut att det sitter... små barn runt ditt anus med sina händer. Alltså jag skäms verkligen så mycket. Och grejen var att jag hade ingen aning om det här. Och jag var glad för att jag var ovetande eller vad man säger. Och sen när vi börjar högstadiet så träffades vi igen. Och då kommer de ihåg. Det här kommer de ihåg. Det här, alla de tjejerna kommer ihåg. Vi var väl kanske typ 5 tjejer. Var du typ ledaren i gänget? Ja, det var jag. Ja, jag kan tänka mig, för annars hade ju fan inte... mina vänner ställde upp och hållade. Nej, men jag var väldigt, väldigt bossig så. Men ja, och då så kommer de till mitt matbord liksom. Bara, tja Anna, och vi hade satt och pratat lite minnen och lite sådär. Och då berättar de den här historien. Och jag visste inte, jag tror inte jag har pratat med dem sedan dess alltså, för att jag skämde så jävla mycket. Det var liksom så här, jag kommer inte ens ihåg det. Och vad har jag då mer gjort som jag inte kommer ihåg? Jag vill liksom inte veta. Det låter som en så här, ett high school film när det alltid är en ledare i gänget som bestämmer att alla ska sitta i matsalen. Och det här är typ gånger 10. Ja, men det här var verkligen så. Och att du liksom... Jag tvingade tydligen en av dem också. Ja. Det här bättre dem också. I vanliga gäng brukar man tvinga typ andra att göra matteprovet åt sig själv. Och man är bossen. Du tvingar dem att göra en anusring. Ja, men alltså jag tvingade den ena tjejen också att hångla med sitt nya gosedjur. Hon blev jätteledsen. Det fick jag också höra, ja. Men alla vi unga skulle ju hångla med våra pojkvänner. Dagisjävulen. Nej, fy fan vad hemskt det är. Ja, nu får du berätta. Jag kan fortfarande inte förstå hur du tänkte. Visst, du var extremt liten, men hur du tänkte att när det sitter barn runt, det ser ju bara mer suspekt ut. Ja, men vad fel som mår. Ja, men jag vill väl inte att någon skulle se mitt bajs. Det var väl det som var grejen. Det hade gått extremt långt in i skogen. Men det fick man ju inte, det var ju dagis. Ja, i och för sig. Och du kunde inte hålla dig. I guess not. Ja, då är det min sista historia. Och det är också så här vidrigt, det är bara jag som skulle göra. Den här har du säkert också hört. Vi var på väg hem på en kryssning den här gången. Och jag tycker det är väldigt tråkigt när kryssningar tar slut på den tiden. Så tänkte jag, men jag dricker ju bilen hem. Så jag var ju totalt apkalas när vi stannade vid McDonalds i Nyköping. Så vet du, så var vi där inne och jag skulle hålla på och slita kortläsaren som slutade med att jag inte fick vara där inne på McDonalds. Så Gustav fick beställa åt mig.
Och jag gick ut och sen tror jag gick ut och rökte eller jag vet inte vad jag gjorde. Jag gick ut och pissade i skogen och grejer. Och så tänkte jag, men Gustav har hunnit tillbaka till bilen och sen ska jag skoja med honom. Så jag tänkte ställa mig framför bilen och sen viftade jag med snaben. Och strålkastarna var på. Och när strålkastarna, den här historien kommer jag knappt ihåg. Den här har varit bättre om Gustav berättat, för han satt ju bilen bredvid. Det kommer inte. Så han kommer ihåg den här historien mycket bättre, för han var nykter medan jag var apfull. I alla fall, jag vet att strålkastarna lyste på och jag slängde den med snoppen. Och sen strålkastarna slocknar. Sitter det ett äldre par i bilen. Och vänder jag huvudet. Sitter Gustav i bilen bredvid. Alltså, shit. Gustav ingår i alla historier. Ja, han är radarparet. Ja, vi är radarparet. Han har ju också gjort mycket sjuka saker. Men jag har alltid varit den som alltid varit värre. Mm. Han är då den som berättar de sjuka du har gjort. Ja. Han har ju sett till att alla vi känner fått veta de här jävla historierna. Mm. Jo, för den här har jag faktiskt också här. Ja. Men så tur var jag i alla fall förändrat mig och skärpt till mig och blivit duktig. Men jag har en fråga. Vad sa paret? Ingenting. Ingenting? Nej, de gick inte ur bilen eller någonting. Jag sa till Gustav, nu åker vi fort som fan här, men de ringer polisen och tror att de är jävla blottare som har gått löst där. Nej, fy fan vad pinsamt. Så barn, håll inte på med droger. Det är ett gott råd. Droger kan leda till att du blir oförvillig blottare, att du blir en oförvillig bajsman och att din lägenhet luktar bajs. Mm. Allt man med bajs gör alltså. Ja. Okej, och då kör jag min sista här då. Mm. Och den här är faktiskt konstigt nog jag som skäms, fast det är du som borde skämmas. Vad fan är jag eller jag som har gjort det? Du är inblandad i nästan alla mina. Ja. Och det här är faktiskt en, inte bara en historia, utan det här är mer någonting som händer som är fan hela tiden. Jaha. Någonting som fortsätter hända hela tiden. Och det är när vi är på bio. Jocke är, jag är väldigt så här, vill inte att någon ska bli sur på mig när jag är på bio. Men Jocke däremot, när alla sitter helt knäpptysta. Får jag gissa vad det är? Ja. Är det när jag fiser och skyller på andra? Ja. Ja. Alla är helt, helt knäpptysta. Och han pruttar alltid och hans fisar låter så jävla högt. Det gör de. Men de luktar inte. Nej, de luktar inte, men de låter som är fan. Jag ska försöka simulera hur högt han verkligen. Om inte fan det ännu högre än då. Där har de någonstans. Mm, mm. Och sen liksom börjar ju alla på bio skratta. Fast jag brukar alltid vara snabb med typ, Alex, vad gör du? Ja, men eller, alltså men de skrattar ju ändå. Och då blir jag så här. Fuck. Ja, men då är det inte så, då behöver inte du skämmas. Jag har ju varit snabb och nej. I och för sig så skyller jag ju ofta på dig. Och då ja, exakt, exakt. Och det är ju liksom, folk hör ju att det kommer från mitt håll. Jonna. Ja, och sen liksom bara typ kan du börja prata i filmerna och sånt där ibland och bara typ så här och då bara nej test. Ja, jag borde vara portförbjuden från bio. Ja. Eller de borde göra en ADHD bio, en ADD ADHD bio som ADD människor får sitta och titta på där de kan låta bäst de vill. För jag stör mig inte på om någon annan pratar på bio och såna grejer, för att jag är ju sån. Jag vet ju, jag är ju kompis med Samir, ni vet. Och vi är ju likadana, alltså på bio. Ner i stolen, upp i stolen, sidan på stolen. Det går inte att sitta rakt och kolla på mobilen och lysa. Kasta popcorn. Det har jag för fan. Det gör du, ta med fan. Inte på andra. Sist, när Jonte låg och sov. På Jonte, ja. Men jag sitter inte och kastar på andra gäster. Du kastar på andra gäster, utan du kastar ju på ditt sällskap. Ja, men han låg ju snarkade jättehögt. Nej, det gjorde han inte. Det gjorde han ju. Aha, men han var ju helt utslagen. Ja, det var han. Ja. Men det var kul. Jonte går på bio och somnar efter 5 minuter. Mm. Och sen vaknar den filmen och säger, filmen var jävla bra. Okej. Okay. Nej, men det är någonting jag skäms över jättemycket. Ja, och det är väl därför vi inte går på bio så ofta. Som fan. Nej, det... Men det har ju jämnt i kaster och... Ja, alltså du verkligen gör det liksom när du står... Jag vet inte. Jag har ju råkat extremt illa ut för det. Jag har ju fått en labett av en kärring på Konsum i Vadstena. Jag och min kompis Emil. Och jag skulle skoja med Emil. Jag tror det var han bakom. Så jag lägger av årets jävla skit. Och kärringen bara klipper mig i strupen. Vad i helvete ung jävel gör du? Står du och fiser med ansikte? Hon skulle ner, du vet. Påsarna ligger ju lägre ner. Så hon skulle ner där. Och jag upp med benen, du vet, som en hund. Så...
Hon bara, så här på mig. Klipp! Och så vänder jag och står Emil där istället. Ja, hon var vansinnig alltså. Så såg till personalen och allting. Och jag fick prata med dem och grejer. Jag försökte ju... det finns ju ingen bra förklaring på varför man har förgiftat någon. Jag skulle göra på min kompis. Ja, men du kan ju inte, få böter heller för att du släpper ut den här. Nej, absolut inte, men jag fick ju skit för. Alltså, så får man ju inte bete sin affär, sa de ju. Ja, men gud! Ja, här det där, var det väldigt det där måste ha varit en historia. Nej, för de var så jävla kort så jag tänkte inte på det där gillar jag. Jag var så extremt ung här. Alltså, ja. Det var ju till och med innan jag fick problem med droger och all annan dålig jävla skit. Emil för övrigt är min absolut äldsta vän, tror jag. Nej, det är det fast inte, det är greka. Men Emil har jag haft sen vi var jävligt små. Sen vi var små. Sen vi var två äpplen höga. Mm. Nej, men det var väl alla historier vi har att bjuda på nu. Men, nu jag skulle kunna dra 1000 till, men då skulle de tro att jag är hjärnskadad. Men jag tycker ni är så här, om ni tummar upp den här jävligt bra, så kommer ni få veta Jokis dem också. För jag har hört extrema. Ja, fan, de går ju inte knappt att berätta alltså. Nej, men jag tycker vi gör, för jag tror nämligen att och vi får se reaktionerna på den här videon. Jag vill inte tro att de ska tro att jag är galen. Det här hör, alltså jag vet att jag har sagt det 10 gånger nu. Det här hör till mitt förflutna. Ja, men det vet de ju nu. Ja. Jag skäms redan. Förutom det här med pruttarna. Ja, men jag är en pruttare. Jag tycker det är häftigt när det låter. Wow. I och med att det inte luktar så tycker jag det är häftigt när det låter. Ja, okej. Det såg vi bara på den där vloggen när vi var på Varberg. Jag älskar att ligga och... på din mage och jag pruttljud. Pruttljud låter ascoolt. Ah. Men tack så jättemycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas ni gillar så här lite annorlunda videos när vi berättar lite pinsamma. Men dina pinsamma saker står ju alla med. Det jag gillade var att vi inte visste om vad varandra skulle berätta, så att vi kunde integrera i varandras historier och fråga och berätta. Mm. Det gillar jag. Men tyvärr har du Gustav tjallat på alla historier, så du har ju hört alla mina. Yes. Men jag tyckte det var kul i alla fall. Mm. Men ha det bra så länge och tumma upp och allt sånt där och kommentera om ni vill ha fler såna här. Mm, för att jag vill att han skämmer ut sig ännu mer. Och imorgon får ni se vilken bil vi har. Spännande. Spännande. Tack så mycket för att du kollade. Tack.